Kalkonen var perfekt gyllenbrun. Tranbärssåsen glänste i eftermiddagsljuset som strömmade genom vårt matsalsfönster och min mage kurrade av mer än hunger. Jag satt mittemot mina föräldrar, Frank och Carol, medan min yngre bror, Jake, skar upp ytterligare en skiva vitkött. Samtalet hade varit lättsamt tills jag ställde frågan som hade tärt på mig i veckor. Har sjukhuset skickat min operationstiden? Frågade jag och ställde ner mitt vattenglas. Mina föräldrar utbytte en blick innan min pappa harklade sig. De skickade den förra veckan. Tommy. Min mamma nickade och duttade läpparna med sin servett. Men vi använde dina operationspengar till Jakes födelsedagsfest. Han fyller bara en födelsedag om året. Jag satte ner min gaffel. Det metalliska klirret ekade i den plötsliga tystnaden. Så, jag antar att du fortfarande inte vet vem som egentligen behöver opereras. Deras ansikten blev bleka omedelbart. Så, vem är det? Tystnaden sträckte sig över vårt matsalsbord som en förkastningslinje, redo att kliva allt isär. Jag slutade tugga. Hans gaffel hängde halvvägs upp till munnen, medan mina föräldrar stirrade på mig med uttryck jag aldrig sett förut. Ren förvirring blandad med gryende rädsla. Vad pratar du om? Tommy, viskade min mamma, hennes röst knappt hörbar över morfarsklockan som tickade i hörnet. Jag lutade mig tillbaka i stolen och studerade min brors ansikte medan insikten smög sig över hans ansiktsdrag. Den lätta svettningen när han flyttade sin vikt. Sättet han hade hållit sin högra sida i lutning hela kvällen, receptburken som jag hade sett honom skymta ner i jackfickan när jag kom. Jag har dolt det för dig i månader, sa jag, min röst stadig trots stormen som bryggde i mitt bröst. Har du inte det, lillebror? Jakes hy blev askgrå och matchade färgen på vår mormors porslinstallrikar. Han satte ner gaffeln med darrande fingrar. Jag vet inte vad du pratar om, mumlade han, men hans blick avslöjade honom. Då för mot trappan, mot hans sovrum, där jag visste att han förvarade sina journaler gömda under madrassen. För 3 månader sedan fortsatte jag och iakttog mina föräldrars ansikten noggrant. Kommer du ihåg när jag ramlade från Hendersons tak? Trodde du att han bara var full igen och stapplade runt på deras bakgård efter den där festen? Men han fick inte bara blåmärken på sitt ego den kvällen. Min pappa rynkade pannan. Han sa att han mådde bra. Lite ärm, men inget allvarligt. Tommy, sluta, vädjade Jake, genuin panik smög sig in i hans röst. Men jag kunde inte sluta. Inte efter att ha tillbringat de senaste 11 månaderna med att arbeta 60 veckor på Petersons autorepair. Mina händer spruckna och blödde av motorolja och metall, medan jag sparade varenda krona till min diskbråcksoperation. Inte efter att ha sett mina föräldrar spendera $12,000 på ett födelsedagsgalas som varade i 4 timmar. Visa dem dina receptbelagda flaskor, Jake, sa jag tyst. Då du gömmer i din gamla baseballvante, oxycodonen, muskelavslappnande medel, antiinflammatoriska medel. Min mamma kippade efter andan och förde handen mot halsen. Jake, är det här sant? Jakes andning blev ytlig och jag såg honom kämpa för att behålla lugnet. Brodern som alltid hade varit deras gyllene barn, deras stolthet och glädje, deras investering i framtiden, den som inte kunde göra något fel medan jag skrapade och sparade och offrade. Hur visste du det? Viskade han. För jag har sett dig lida i veckor, svarade jag och kände min ilska byggas upp som trycket i en vattenkokare. Jag har sett dig ta piller före frukost. Jag har sett dig gripa tag i trappräcket som om ditt liv hänger på det. Jag har lagt märke till hur du knappt kan lyfta en gallon mjölk utan att ditt ansikte förvrids av smärta. Jag vände mig till mina föräldrar som satt stillfrusna i sina stolar. Och jag har sett er båda ignorera det eftersom att erkänna det skulle innebära att erkänna att din dyrbara son inte är perfekt. Min mammas ögon fylldes med tårar. Vi visste inte, Tommy. Vi hade ingen aning om att han hade ont. Du ville inte veta. Jag rättade henne. Precis som du inte ville veta att jag har jobbat dubbla skift sedan förra julen, hoppat över måltider, kört bil med 32 000 kilometer på gång eftersom jag inte hade råd med reparationerna. Allt för att kunna laga en ryggskada som inträffade på byggarbetsplatsen där du sa åt mig att sluta eftersom universitetet var viktigare. Jag försökte stå upp, men hans ben vek sig lite och han tog tag i bordskanten för stöd. Rörelsen skickade en så svår kramp genom ryggen att han ofrivilligt ropade, Herregud, andades min pappa.
Han såg äntligen vad som hade legat framför honom i månader. Det började som en dov värk, erkände Jake, hans röst brust efter fallet. Jag trodde att det skulle försvinna, men det blev värre för varje vecka. Jag kan knappt sova. Jag kan inte koncentrera mig. Jag har köpt smärtstillande tabletter från Danne Morrison eftersom jag var för rädd för att berätta för er. Mitt hjärta brast lite trots min ilska. Jake var 25 år gammal. Men i det ögonblicket såg han ut som den där lilla rädda pojken som brukade krypa ner i min säng under åskväder. Varför sa du ingenting? Frågade min mamma och sträckte sig mot honom, men stannade tvärt. För att du har tillbringat de senaste 5 åren med att berätta för alla hur stolt du är över mig, sa Jake, medan tårarna rann ner för kinderna. Hur ska jag göra något av mig själv? Hur jag skiljer mig från andra barn i min ålder? Hur skulle jag kunna säga att jag är lika trasig som alla andra? Jag kände den välbekanta vågen av förbittring som hade varit min ständiga följeslagare sedan barndomen. Även i hans ögonblick av bekännelse var Jake fortfarande offret, fortfarande den som förtjänade sympati och förståelse. Vill du veta skillnaden mellan oss, Jake? Frågade jag och reste mig från min stol. När jag blev skadad gick jag till jobbet ändå. Jag sparade mina pengar. Jag bokade min operation. Jag tog ansvar för att åtgärda mina problem. Du blev skadad och bestämde dig för att fästa bort din smärta och låta alla andra ta konsekvenserna. Det är inte rättvist, Tommy. Min mamma protesterade. Rättvist. Jag skrattade, men det fanns ingen humor i det. Det som är rättvist är att en person som faktiskt behöver opereras för det. Och Jakes magnetkameraundersökning visar 3 diskbråck och kompression av ryggraden som kan göra honom förlamad om det blir värre. Rummet blev tyst förutom ljudet av Jakes ansträngda andning. Hur vet du om hans magnetkameraundersökning? Frågade min pappa. Det är ju jag som körde honom för att få den förra veckan när han kollapsade i sin lägenhet, svarade jag. Det var jag som tog hand om det här medan du planerade hans födelsedagsfest. Jakes ansikte blev helt vittrat. Förlåt, Tommy. Jag är så ledsen. Jag visste inte hur jag skulle berätta det för dem. Jag visste inte hur jag skulle be om hjälp, men innan jag ansvarade gav Jakes knän upp helt och han föll i golvet. Hans rygg krampade i en så våldsam kramp att hans skrik ekade mot väggarna i matsalen. Ljudet av Jake som slog i trägolvet fick något att knäckas inom mig, men inte på det sätt jag förväntade mig. Istället för att rusa för att hjälpa honom fann jag mig själv tänka kristallklart för första gången på månader. När mina föräldrar kröp fram till Jakes sida med höga och panikslagna röster gick jag lugnt till min pappas hemmakontor. Tommy, vad ska du? Ropade min mamma. Vi måste ringa 112. Jag kommer att bli bra om några minuter, ropade jag tillbaka och öppnade arkivskåpet där min pappa förvarade sina ekonomiska register. Hans smärta kommer i vågor. Det här är inte första gången jag har sett honom så här. Jag hade tänkt på det här ögonblicket i veckor, ända sedan jag upptäckte att mina föräldrar hade tillgång till mitt bankkonto från när jag bodde hemma under community college. Kontot hade jag aldrig stängt eftersom det var lättare att sätta in mina löner där. Kontot som borde ha haft $15,000 på sig vid det här laget, inte den 3,000 jag såg på mitt senaste kontoutdrag. Mina händer skakade lätt när jag drog fram kontoutdrag och kreditupplysningar. Mina föräldrar var så fokuserade på Jake som vred sig på matsalsgolvet att de inte märkte att jag spred dokument över min pappas mahogniskrivbord. Den första oegentligheten dök upp omedelbart. 15 juli, uttag på $2,800. Samma dag hade Jake lagt upp bilder på sin nya bils kontantinsats på sociala medier. 3 september, ytterligare ett uttag på $1,500. Jakes universitetsläroböcker som han påstod att han behövde inför sin sista termin. Men ju djupare jag grävde, desto sjukare blev jag. Mars förra året, $3,000. Exakt samma belopp som Jake hade spenderat på sin vårlovsresa till Cancun. Oktober, $4,000 som matchade Jakes motorcykelbetalning som han hade skrytt om inför våra grannar. Tommy, vad gör du där inne? Min pappas röst hördes från matsalen. När jag fick reda på hur mycket du har stulit från mig ringde jag tillbaka och tog fram min kreditupplysning. Rapporten visade lån jag aldrig hade ansökt om. Ett kreditkort i mitt namn med ett saldo på $8,000. Ett privatlån på $12,000 som jag påstås ha tagit i maj. Alla med min förfalskade namnteckning. Jag fotograferade allt med min telefon.
Min ilska förvandlades till kall beslutsamhet. Åratal av undran över varför mina besparingar växte så långsamt trots att jag ständigt arbetade över tid. Åratal av skuldkänslor för att jag inte bidrog mer till familjen medan jag levde som ett fondbarn på en bilmekanikerlön. När jag återvände till matsalen satt jag i sin stol igen. Hans andning återgick långsamt till det normala. Mina föräldrar tittade upp på mig med hoppfulla uttryck som om jag kanske hade hämtat smärtstillande medicin. Istället lade jag kontoutdragen på bordet bredvid kalkonfatet. Intressant läsning, sa jag och satte mig ner igen. Pappa, vill du förklara detta uttagsmönster eller ska jag börja med kreditkontona du öppnade i mitt namn? Min pappas ansikte försvann. Tommy, jag kan förklara. Snälla, gör det, sa jag och bredde ut dokumenten så att alla kunde se dem. Börja med bilånet. Trodde du verkligen att jag inte skulle lista ut att du var med och skrivit på för Jakes Honda med hjälp av min kredithistorik? Min mammas händer darrade när hon tog upp ett av kontoutdragen. Vi skulle betala tillbaka det, viskade hon. När? Frågade jag. Före eller efter att du använde min operationsfond till Jakes födelsedagsfest. Jake stirrade på pappren med växande skräck. Mamma, pappa, var är det här? Vad gjorde ni? Vi hjälpte er att bygga din framtid, sa min pappa. Men hans röst saknade övertygelse. Din bror har ett stabilt jobb. Han hade råd att hjälpa familjen. Genom att stjäla från mig, frågade jag. Genom att förfalska min underskrift på lånedokument. Genom att spendera pengar jag tjänat med mina egna händer, samtidigt som han sa till mig att jag behövde vara mer ansvarsfull med min ekonomi. Jag drog fram min telefon och började läsa från mina anteckningar. 5 juni 2022 tog du ut $800 samma dag som Jake behövde pengar till sitt gymedlemskap. 12 september, $1,200 för Jakes dator. 20 december, $2,000 för Jakes julshoppande. Med varje dejt blev Jakes ansiktsuttryck mer och mer förfärat. Jag visste inte, sa han tyst. Jag trodde att ni hjälpte mig med era egna pengar. Självklart ställde ni inga frågor, svarade jag. Varför skulle ni? Det är lättare att ta än att tjäna. Min mamma reste sig tvärt och gick fram och tillbaka mot fönstret. Vi trodde att ni förstod att familjen hjälper varandra. Jake behövde stöd för att etablera sig. Ni arbetade redan, var redan stabila. Stabila? Jag skrattade bittert. Vet du varför jag har ätit ramen-nudlar till middag 4 kvällar i veckan? Varför jag inte har köpt nya kläder på 2 år? Varför jag kör bil som går sönder varannan månad? För att ni systematiskt har tömt mina konton för att finansiera Jakes livsstil. Ytterdörren öppnades och Saras röst ropade från hallen. Hej, Tommy. Din mamma sa att jag skulle komma rakt in. Min flickvän dök upp i matsalen. Hennes sjuksköterska skrubbar fortfarande efter sitt arbetspass på Mercy General. Hon betraktade scenen. Dokument utspridda över bordet. Jake blek och skakade i sin stol. Mina föräldrar såg skyldiga och instängda ut. Vad händer? Frågade hon och gick fram till min stol. Mina föräldrar har stulit från min operationsfond, sa jag enkelt. Tydligen i åratal. Saras utbildning började omedelbart. Hon knäböjde bredvid Jake, kollade hans puls och undersökte hans hållning. Du har svåra smärtor, observerade hon. Hur länge har detta pågått? 3 månader, erkände Jake. Kanske längre, tittade Sara upp på mina föräldrar. Och ni märkte inte att er son led av vad som verkar vara en allvarlig ryggmärgsskada. Vi trodde att han bara höll på att anpassa sig till vuxenlivet, sa min mamma svagt. Sara reste sig, hennes ansiktsuttryck professionellt men kallt. Tommy har berättat om sina ekonomiska problem i månader. Han har hoppat över måltider för att spara pengar till operationen. Jag erbjöd mig att hjälpa till, men han insisterade på att betala själv. Hon hämtade ett av kontoutdragen. Nu förstår jag varför han har haft det svårt. Min pappa försökte kontrollera skadorna. Sara, du förstår inte vår familjedynamik. Tommy har alltid varit den ansvarsfulla. Vi visste att han kunde hantera det. Hantera att bli stulen med sina pengar. Frågade Sara skarpt. Hantera att arbeta sig till utmattning medan ni finansierade Jakes festande. Det var inte festande. Min mamma protesterade. Vi investerade i Jakes framtid, hans potential. Vilken potential?
Frågade jag och reste mig upp. Jake hoppade av college 3 gånger. Han har aldrig haft ett jobb i mer än 6 månader. Han tillbringar varje helg på barer eller hemmafester. Vad exakt investerade ni i? Jakes ansikte rynkades ihop. Jag tog aldrig examen, viskade han. Erkännandet träffade rummet som ett fysiskt slag. Va? Frågade min pappa. Jag avslutade aldrig universitetet. Jag hoppade av för 2 år sedan. Jag har ljugit för er. Sagt att jag tog kurser när jag egentligen bara, jag vet inte, försökte lista ut mitt liv. Pengarna ni gav mig till undervisning, de använde jag till andra saker. Min mamma sjönk tillbaka i stolen. 2 år. Ni har ljugit för oss i 2 år. Jag skulle inte kunna göra er besvikna igen, sa Jake. Tårarna rann fritt nu. Du var så stolt när jag skrev in mig. Du berättade för alla att jag skulle bli den första högskolestudenten i vår familj. Jag kunde inte ta det ifrån dig, drog Sara fram sin telefon. Jag ska visa dig något, sa hon och öppnade sin bankapp. Det här är mitt sparkonto, $15,000. Jag har avsatt det för att hjälpa Tommy med sjukvårdskostnader eftersom jag var orolig för hur magen han har ansträngt sig ekonomiskt. Hon tittade direkt på mina föräldrar. Jag tjänar $38,000 om året som legitimerad sjuksköterska. Jag har lyckats spara så här mycket på 18 månader genom att budgetera noggrant och leva inom ramen, mina tillgångar. Tommy tjänar $45,000 som mekaniker. Hur är det möjligt att han har mindre sparat än jag om inte någon har tagit hans pengar? Frågan hängde i luften som rök. Min pappa harklade sig. Vi skulle så småningom berätta om lånen. Vi tänkte att du skulle förstå när Jake väl etablerat sig och kunde betala tillbaka dig. Med vilket jobb? Frågade jag. Vilken inkomst? Vilka färdigheter? Du har gjort det möjligt för honom att vara helt beroende av dig samtidigt som du får mig att betala för privilegiet att vara ansvarig. Jag samlade ihop alla dokument och gick mot dörren. Jag ska hem för att ta reda på exakt hur mycket du har stulit från mig och sedan bestämmer jag mig för om jag ska involvera polisen eller bara stänga av dig helt och hållet ur mitt liv. Tommy, vänta. Min mamma ringde. Vi kan läsa det här. Vi är familj. Jag vände mig om för att titta på dem. Familj skär inte från varandra. Familj förfalskar inte underskrifter. Och familj ljuger inte om det i åratal medan de ser ett barn kämpa för att betala för sjukvård och desperat behöver. När jag sträckte mig efter min jacka sa Jake mer tid. Det finns något annat du borde veta, sa han tyst. Lånedokumenten. Jag skrev också under några av dem. Pappa sa att du hade gått med på att hjälpa mig och att jag bara behövde vara med och skriva under som en formalitet. Min hand frös till på dörren eller handtaget. Vilka lånedokument? Jake drog fram sin telefon och bläddrade igenom sina sms. Bostadslånet mot huset, $15,000. Pappa sa att du ville hjälpa till med renoveringar och att det var lättare att använda huset som säkerhet. Sara och jag utbytte blickar. Tommy, sa hon försiktigt. Vilka renoveringar? Jag tittade mig omkring i vår matsal och lade märke till samma blekta tapeter, samma slitna matta, samma inventarier som hade funnits där sedan min barndom. Det fanns inga renoveringar, sa jag långsamt. Och det var då jag insåg hur djupet av mina föräldrars bedrägeri gick långt bortom allt jag hade kunnat föreställa mig. Avslöjandet om bostadslånet träffade mig som ett fysiskt slag i bröstet. Jag stirrade på Jake och försökte bearbeta vad han just hade erkänt när hans ansikte plötsligt förvrids av smärta och han kastade sig framåt i sin stol. Jake, skrek min mamma. Det här var inte som föregående avsnitt. Jakes rygg böjde sig onaturligt. Hans händer klorade i bordet medan vågor av spasmer sled genom hans ryggrad. Hans andning kom i korta, desperata flämtningar och när han försökte tala kom bara kvävda ljud. Sara föll omedelbart ner på knä bredvid honom. Hennes medicinska utbildning tog över helt. Ring 112 just nu, befallde hon och hennes händer stödde försiktigt Jakes huvud och nacke. Det här är inte en vanlig muskelspasm. Jag fumlade efter min telefon medan mina föräldrar stod stillfrusna av skräck. 112, var är din nödsituation? Jag behöver en ambulans på Oak Street 15, sa jag, förvånad över hur lugn min röst lät. 25-årig man med allvarlig ryggskada upplever vad som verkar vara en ryggradskris. Sara talade med låg, lugnande röst till Jake. Försök att hålla dig så stilla som möjligt. Kämpa inte mot smärtan. Andas bara igenom den.
Hjälp kommer. Men Jakes tillstånd försämrades snabbt. Hans ben började rycka okontrollerat. Och när Sara bad honom vifta på tårna hände ingenting. Jag kan inte känna mina fötter, viskade Jake. Panik smög sig in i hans röst. Sara, jag kan inte känna någonting nedanför knäna. Ambulansen anlände inom 8 minuter, men de 8 minuterna kändes som timmar. Ambulanssjukvårdarna arbetade effektivt och stabiliserade Jakes nacke och ryggrad innan de försiktigt förflyttade honom till en bår. Sara åkte med honom medan följde mina föräldrar till Mercy General Hospital. Akutmottagningen var ett moln av aktivitet. Jake försvann bakom gardinerna medan vi satt i väntrummet. Sterila lysrör surrade ovanför. Min mamma växlade mellan att gråta och be medan min pappa stirrade tomt på de slitna heltäckningsmattorna. Dr. Martinez, den behandlande läkaren, kom ut efter vad som kändes som en evighet. Är ni Jakes familj? Frågade han. Ja, sa min pappa och reste sig snabbt. Hur mår han? Dr. Martinez tittade i sin journal. Er son har svår kompression av ländryggen med potentiell nervskada. Vi måste operera inom de närmaste 12 till 18 timmarna för att förhindra permanent förlamning. Min mammas ben gav upp och de kollapsade bakåt i plaststolen. Vilken typ av operation? Frågade jag. Spinal dekompression och fusion. Vi måste ta bort skadat diskmaterial och stabilisera kotorna. Det är en komplex procedur, men nödvändig för att återställa funktionen i hans nedre extremiteter. Min pappa nickade. Vad han än behöver. När kan ni boka in den? Dr. Martinez såg obekväm ut. Jag behöver prata med er om försäkringsskydd. Er sons försäkring verkar ha upphört att gälla. Upphört att gälla? Frågade min mamma. Vad menar ni? En ekonomisk koordinator dök upp bredvid Dr. Martinez med en surfplatta och ett sympatiskt men professionellt uttryck. Jag är Jennifer Walls från Patient Financial Services, sa hon och satt mitt emot oss. Jakes försäkring sades upp för ungefär 2 månader sedan på grund av utebliven premiebetalning. Min pappas ansikte blev vitt. Det är omöjligt. Vi satte upp automatiska betalningar. Kontot som betalningarna drogs från stängdes i augusti, förklarade Jennifer vänligt. Försäkringsbolaget skickade flera meddelanden innan de sade upp försäkringen. Jag kände den där välbekanta kalla insikten sätta sig i magen. Vilket konto stängdes i augusti? Jennifer tittade på sin surfplatta. Det gemensamma checkkontot som slutade på 4792. Jag visste det kontonumret. Det var en nödfond som mina föräldrar hade haft för familjens medicinska utgifter. Kontot de hade sagt till mig var specifikt för situationer som denna. Vart tog de pengarna vägen? Jag frågade min pappa direkt. Han kunde inte mäta min blick. Jakes födelsedagsfest var dyrare än vi hade förväntat oss. Lokalen, karteringen, bandet. Ni spenderade försäkringspremiepengarna på en fest. Frågade Sara, efter att ha återvänt till oss efter att ha gett sitt utlåtande om Jakes tillstånd. Vi trodde att vi kunde ersätta den innan nästa betalning skulle ske. Min mamma sa varje vecka, harklade sig Jennifer. Operationen kommer att kosta cirka $50,000 om den utförs akut. Ingrepp. Om vi kan vänta tills en välgörenhetssäng blir tillgänglig skulle kostnaden minskas avsevärt, men väntetiden kan bli flera veckor. Dr. Martinez skakade på huvudet. Jag rekommenderar inte att vänta. Kompressionen är så allvarlig att varje dag ökar risken för permanenta skador. Jag stirrade på mina föräldrar och såg dem brottas med konsekvenserna av sin ekonomiska oansvarighet. Jag kan bli förlamad på livstid eftersom den inte kunde motstå att anordna ett extravagant födelsedagsgalas. Vilka alternativ har vi? Frågade min pappa. Jennifer drog fram flera blanketter. Man kan ansöka om ekonomiskt stöd i nödsituationer, vilket tar 3 till 5 arbetsdagar att behandla. Man kan ordna betalningsplaner, även om det kräver betydande kontantinsatser. Eller så kan man betala hela betalningen före operationen. Hur stor kontantinsats? Frågade min mamma. $25,000. Tystnaden som följde var öronbedövande. Mina föräldrar tittade på varandra, sedan på mig, sedan på Sara, som om en av oss magiskt kunde få fram den summan pengar. Tommy, sa min pappa tyst. Du har god kreditvärdighet. Kanske du kan ta ett lån, reste jag mig tvärt upp. Menar du allvar? Efter allt du har gjort,
vill du att jag ska skuldsätta mig för att fixa det här? Han är din bror, vädjade min mamma. Och ni är hans föräldrar, svarade jag. Det är ni som stal pengar som kunde ha betalat för den här operationen. Det är ni som spenderade hans försäkringspremiepengar på en fest. Det är ni som skapade den här situationen. Sara lade handen på min arm. Tommy, sa hon mjukt. Jag har pengarna. Mina besparingar skulle kunna täcka kontantinsatsen. Jag vände mig om för att stirra på henne. Absolut inte. Det här är inte ditt ansvar, men det handlar egentligen inte om ansvar längre, sa hon. Det handlar om Jakes liv. Han kunde bli förlamad. Jag kände tårarna svida i ögonen. Sara var villig att offra hela sitt sparande för min bror. Samma bror som aldrig hade visat henne något annat än artig likgiltighet. Samma bror som omedvetet hade dragit nytta av åratal av stulna pengar. Jag behöver lite luft, sa jag och gick mot utgången. Utanför var novemberkvällen krispig och klar. Jag satt på en betongbänk och försökte tänka klart. Jake låg i en sjukhussäng och riskerade möjligen att bli permanent invalid. Mina föräldrar hade skapat den här krisen genom åratal av själviskhet och dåliga beslut. Sara var beredd att offra allt för att hjälpa någon som inte ens var hennes familj, och det var jag som var tvungen att bestämma mig för om jag skulle tillåta mina föräldrars beteende en gång till eller låta min bror lida konsekvenserna av deras val. Min telefon surrade av ett sms från Jake. På något sätt hade han lyckats övertyga en sjuksköterska att låta honom skicka det. Tommy, klandra inte dig själv för det här. Jag vet vad de gjorde mot dig. Jag spelade in allt på min telefon innan ambulansen kom. De kan inte ljuga längre. Offra inte dig själv eller Sara för deras misstag. Jag älskar dig, bror. Jag stirrade på meddelandet och insåg att Jake hade varit mer medveten om vår familjedynamik än jag hade gett honom äran för. Och ännu viktigare, han hade bevis på våra föräldrars inläggningar. Jag reste mig upp och gick tillbaka till sjukhuset. Men istället för att gå till väntrummet gick jag till informationsdisken. Jag behöver prata med patientens ekonomiska tjänst, sa jag, och jag behöver ringa några samtal. Det var dags att tvinga mina föräldrar att inse hela sanningen om sin ekonomiska situation. Jag tillbringade 45 minuter i sjukhusets familjerum och använde deras telefon och wifi för att genomföra den viktigaste forskningen i mitt liv. Medan mina föräldrar satt i väntrummet och trodde att jag ordnade finansiering för Jakes operation, avslöjade jag faktiskt omfattningen av deras bedrägeri. Det första samtalet jag ringde var till min banks bedrägeriavdelning. Efter att ha förklarat situationen och uppgett dokumentnummer från de papper jag hade fotograferat, guidade representanten mig genom varje obehörig transaktion från de senaste 3 åren. Herr Tommy, baserat på vad jag ser här har du grund för allvarliga bedrägerianklagelser. Bankrepresentanten sa, dessa underskrifter matchar inte ditt autentiserade signaturkort och flera av dessa lån visar bevis på identitetsstöld. Hur är det med bostadslånet som Jake nämnde? Frågade jag. Låt mig kolla det kontot. Det blev en paus medan hon skrev. Det lånet godkändes för $65,000, inte 15. Det betalades ut helt för 6 månader sedan. Jag fick ont i magen. 65,000. Vad hände med de övriga 50,000? Jag kan inte ge några detaljer över telefon, men jag kan säga att pengarna överfördes till flera konton, av vilka några verkar vara investeringsportföljer. Investeringsportföljer. Mina föräldrar hade tagit ett enormt lån mot sitt hus. Jag sa till Jake att det var på 15,000 i renoveringar och investerade resten medan jag använde mina operationspengar till hans födelsedagsfest. Mitt andra samtal gick till länsstyrelsens kontor. Offentliga register visade att mina föräldrar inte bara ägde vårt familjehem, utan också en hyresfastighet på Maple Street som genererade $1,200 i månaden i inkomst, en fastighet jag aldrig visste existerade. Det tredje samtalet gick till Edward Financial Services, företaget vars visitkort jag hade hittat i min fars skrivbordslåda. Eddie Hartwell talade, kom den glada rösten. Herr Hartwell, det här är Tommy Thompson. Jag tror att du hanterar mina föräldrars investeringskonton. Frank och Carol Thompson. Tommy, förstås. Dina föräldrar pratar om dig hela tiden. Är du äntligen redo att börja investera några av dina suttförvärvade pengar? Mitt blod satte i ilska. Mina föräldrar pratar om mig. Ja, visst. De är väldigt stolta över hur ansvarsfull du är.
Frank berättade just förra veckan hur du har jobbat extra skift för att betala för sjukvårdskostnader. Att bygga upp din karaktär på riktigt, sa han, inte som de här ungdomarna som förväntar sig att allt ska ges dem. Jag höll telefonen hårdare. Herr Hartwell, kan du berätta om mina föräldrars nuvarande portföljvärde? Ja, jag kan inte ge exakta siffror utan tillstånd, men det går ganska bra för dem. Fonderna och indexinvesteringarna har gått utmärkt i år, plus den där fastighetsinkomstströmmen och den senaste insättningen från deras bostadslån. Jag skulle uppskatta att de sitter ganska bekvämt, förmodligen nära $200,000 i totala tillgångar, $200,000. Mina föräldrar hade gråtit fattiga medan de satt på en förmögenhet som kunde ha täckt både Jakes operation och min operation flera gånger om. Den senaste insättningen du nämnde, så är försiktigt, från bostadslånet, $50,000, investerad i en balanserad portfölj förra våren. Smart drag, verkligen. I deras ålder behövde de något som gav bättre avkastning än ett sparkonto. Jag tackade Mr. Hartwell och lade på, mina händer skakade av ilska. Sara hittade mig 20 minuter senare, fortfarande sittande i konsultationsrummet med sidor av anteckningar utspridda över bordet. Var är allt det här? Frågade hon och satte sig bredvid mig. Bevis, sa jag enkelt. Mina föräldrar är inte panka, Sara. De är inte ens i närheten av att vara panka. Jag gick igenom allt jag hade upptäckt med henne. Den dolda hyresfastigheten. Investeringskontona värda $200,000. Bostadslånet de hade ljugit om. Den systematiska stölden från mina konton medan de i hemlighet samlade på sig förmögenhet. De har spelat dåliga medan de byggt upp en investeringsportfölj. Jag sa att de tog ett lån på $65,000. Sa till Jake att det var på $15,000 i hemförbättringar. Investerade de återstående $50,000 och använde mina operationspengar till hans födelsedagsfest eftersom de inte ville röra sina egna tillgångar. Sara stirrade på dokumenten. Det här är så att jag inte ens kan bearbeta den här nivån av manipulation. Det blir värre, sa jag och visade henne mina anteckningar från samtalet med deras ekonomiska rådgivare. Enligt Mr. Hartwell har de skrytt om min arbetsmoral och ekonomiska ansvarstagande. De tycker att det är karaktärsbyggande av mig att kämpa medan de lever bekvämt på mina stilla pengar. Saras bakgrund som sjuksköterska hade lärt henne att behålla lugnet i krissituationer, men jag såg hennes professionella lugn spricka. Du har sett dig hoppa över måltider och köra en sönderfallande bil medan du sitter på $200,000, frågade hon och skrattade åt det. Tydligen sa den ekonomiska rådgivaren att de tycker att det är bra för unga människor att lära sig värdet av hårt arbete. Jag samlade ihop alla dokument och reste mig. Kom igen. Det är dags att konfrontera dem med sanningen. Vi hittade mina föräldrar i väntrummet där vi hade lämnat dem. Min mamma höll i en näsduk och min pappa stirrade på sin telefon. Tommy, tack och lov, sa min mamma. Kunde du ordna finansiering? Jag kunde ordna en del saker, sa jag och satt mitt emot dem. Berätta om din hyresfastighet på Maple Street. Min pappas ansikte blev helt vit. Hur fick du reda på det? Viskade min mamma. Detsamma, hur jag fick reda på dina investeringskonton på $200,000, svarade jag. Och bostadslånet på $65,000 som du ljög för Jake om. Jag lade de utskrivna dokumenten på soffbordet mellan oss. Jag tillbringade en timme i telefon med din finansiella rådgivare, Eddie Hartwell. Intressant kille, väldigt pratsam när han en gång trodde att jag var en potentiell klient. Mina föräldrar satt i chockad tystnad medan jag fortsatte. Han berättade för mig hur stolt du är. Över min arbetsmoral. Hur du tror att det bygger karaktär för unga människor att kämpa ekonomiskt. Hur du har skrattat åt mina ekonomiska svårigheter samtidigt som du byggt upp en investeringsportfölj med stilla pengar. Tommy, du förstår inte, började min pappa. Jag förstår perfekt, avbröt jag. Du har systematiskt stulit från mig i åratal samtidigt som du samlat på dig tillräckligt med förmögenhet för att betala för båda operationerna utan att ens röra dina huvudinvesteringar. Du har lärt mig värdet av hårt arbete genom att se till att jag aldrig tjänar på mitt. Min mamma grät öppet nu. Vi tänkte att vi ville se till att du utvecklade goda arbetsvanor genom att stjäla från mig. Genom att förfalska min underskrift på lånedokument, genom att spendera mina operationspengar på en. Parter ville Jake suffra din agoni.
Sara leaned forward. You have enough money to pay for jag surgery right now tonight without affecting your long-term financial security at all. That money is for our retirement, me father side veckle. And Thomas money us for his surgery, Sara replied. Jag's insurance premiums were for his medical care. Where does your responsibility to your children factor into your retirement planning? I stod upp anvalkert tyckte vindov, lukning att ett parking lot var ambulanses continued täcker iver vit öder familjes fasinderan krisis. Here is what's going to happen, I side vitet tuning around. You're going to pay for jag surgery using your own money. All of it, including any follow-up care and rehabilitation her needs, Tommy, me mother started. I not finish head, I side, tuning back to face them. You're going to pay every penny you stole from me with interest calculated at the same rate as the loans you took it in me name. And you're going to have to eat immediate eller, not in installments. Me father's folder sagged. That would be most of our liquid assets. Good, I said. Maybe then you'll understand what it feels like to worry about money. I polerat me från and upp en Jakes text message. Oh, and one more thing. Jag record your entire konfession earlier. Every admission of theft, every explanation of your justifications, every detail about and you've been manipulating both of us. The color drained from both their face. The what? My mother whispered. Smart kid. Me brother, smarter than you gave him credit for. Certainly smarter than you expected when you were stealing money and lying about it. I gav dem Jakes message on me phone. He sent me this ville vi var outsida. He knows everything and has proof of everything. Me parents looked at each other with the expression of people who had just realized their entire world was crumbling around them. Now, I said, let's go pay for Jakes surgery so I can start recovering from the damage you caused. The walk back to Jakes room felt like a funeral procession. Me parents moved with the shuffling gait of people who had been completely defeated, ville Sara and I flanked them like guards escorting prisoners. The sterile hospital corridors echoed with the sound of our footsteps and the distant beeping of medical equipment. Jake åsa vake when we entered his room, propped up on pillows with his phone in his hand. The color had returned to his face, but his eyes held a mixture of pain and determination that he had never seen before. Did you tell them? He asked me directly. I told them about the money, I replied. All of it. Jag looked at our parents who remained standing near the door as if afraid to come closer. I had everything you said in the dining room, he told them. About the stolen money, about the forged signatures, about om you tog it års character-building for Tommy to struggle. Jake, we can explain, our mother said, moving toward his bed. Stop, Jake said firmly. I don't want to hear explanations. I want to hear you admit what you did, our father cleared his throat. Son, the money situation is complicated. It's not complicated at all, Jake interrupted, his voice stronger than he had had it in months. You stole it from Tommy for years. You made him work himself into excess fin ville you build investment portfolios. You spent his surgery money on me birthday party and let me think you were sacrificing for me. Jake held up his phone. I've been recording everything since Tommy left for the office earlier, including the part where you admitted you could afford me surgery, but don't want to touch your retirement funds. The silence in the room was broken only by the steady beeping of Jake's heart monitor. We worked hard for that money, our father said finale. Tommy worked hard for his money, too, Jake replied. But that didn't stop you from talking it. I watched me parents' face as the full weight of their situation became clear. They were trapped between their greed and their son's medical emergency with two witnesses and record evidence of their crimes. What do you want us to do? Our mother asked, tears streaming down her cheeks. I want you to pay for me surgery, Jake said, using your own money. And I want you to pay Tommy back everything you stole from him. That's most of our savings, our father protested. Tommy's surgery money was most of his savings, too, Sara said coldly.
Till differens is här ened his money legale, jag skiftar in his bed, vinsing vid pine. There is something else, he said. If I've been thinking about this situation and I realized you didn't just steal money. You stole trust. You stole me relationship with me brother. I looked directly at our parents. For years, I thought Tommy was selfish. I thought I had money and just didn't want to help family. I resented him for being successful while I struggled. I didn't know how I was struggling too because you were talking his money to me. We were trying to help you both, our mother said weakly. Be pitting us against each other, jag replied. Be making Tommy think he was spoiled and ungrateful and making me think I didn't take care about family. I felt like not forming in me through it. Jag was right. Our parents' manipulation had dominated our relationship for years, making us each other as the problem instead of recognizing the real source of our family's dysfunction. I want to know something, jag continued. When you used Tommy's surgery money for me birthday party, did you even consider that he might be in pain, too? Our mother's face crumpled. We thought his injury was less serious. He never complained. Because he's not a complainer, jag said. Because he was raised to be responsible and self-reliant because you told him that asking for help was weakness. Jag tuned to me. Tommy, hold them to recording I sent you. I pulled at me från and played jag's message from earlier. His voice filled the room. Tommy, don't blame yourself for this. I know what I did to you. I record everything on me from before that ambulance came. They can't lie animera, but there was more to the recording that he hadn't had before. Jag's voice continued. Mom, Dad, if you're listening to this later, I want you to know that you would rather be paralyzed than let Thomas sacrifice animera for your mistakes. Has done enog. Has given enog. If you love me at all, you will help for the surgery yourself and leave Tommy alone. The room fell silent except for our mother's quiet sobbing. Jag, our father started. I'm not finished here, jag said. I made me on mistakes. I being lazy and irresponsible and I taken advantage of Thomas' generosity vitet questioning where the money came from, but I'm doing being your pawn in this game. He struggled to create his besidetable and pulled out a manila envelope. These are copies of all my medical records, he said, including the MRI results that Harvey needs surgery more urgently than Tommy does. I am giving them to Tommy so I can market a decision about what happens next. Jag held the envelope to me. If you want to let me suffer the consequence of their shoes, I'll understand. If you want to help me display everything they will do, I'll be grateful. But whatever you decide, it's your choice, not Taish's. I started at the envelope, understanding the impossible position jag was putting me in. The was giving me the power to decide his fate while making it clear that our parents would no longer have any say in the matter. There is one more thing, jag said, his voice growing tired from the thought of speaking. I'm 25 years old. I'm an adult and I'm doing letting them make decisions for me. I looked directly at our parents. After this is over, however it ends, I don't want to see you again until you've paid back every penny you stole from Tommy and apologized to him publicly for what you've done. Jag, you can't mean that, our mother pleaded. I mean every word, jag replied. Thomas been more of a parent to me these past 5 months than either of you have been in years. Hestevan VO drove me 2 doctor appointments. Hestevan VO researched mi kondition. Hestevan VO carried nog till notis I åsuffering. Jag's voice broke slightly. And you repaid him by stealing his money and spending it on a party. Our father finale spoke up. VLL pay for the surgery and VLL pay Tommy back. But you have to understand. We thought we were doing the right thing. The right thing. Jag repeated slowly. Tell me, Dad, what's the right thing when your son needs surgery and you have the money to pay for it? To pay for it, our father admitted. And what's the right thing when you've been stealing from your other son for years? Our father couldn't tell me at Jake's AS. To stop stealing and pay him back. Ten why? Jake asked, his voice raising despite his pain.
Did it take me nedledning for you to figure att what the right thing was? Nobody had an answer for that question. Jag turned back to me. Tommy, I need to tell you something, Elsa. Something I should have said years ago. A pause, gatering is strength. I've been jealous of you my whole life. Not because of money or success, but because you have integrity. You work for what you want. You take responsibility for your mistakes. You help people even when they don't deserve it. I've spent so many years wishing I could be like you instead of actually trying to become like you. Tears filled me as jag continued. I don't deserve your help. I don't deserve your forgiveness, but I promise you, if I through this surgery, I'm going to have spent the rest of my life trying to become the kind of man you've always been. I took the manila envelope from Jake's hands, knowing that whatever decision he may define not just his future, but the future of our entire family. And that's when I realized he had one more card to play. I valkade out of Jake's hospital room without saying a word, leaving my parents standing beside his with expressions of confessed terror. Sarah followed me into the hallway where he pulled me from and opened Jake's recording app. What are you thinking? She asked. I'm thinking it's time everyone knew the truth, he sighed, uploading Jake's recordings to my social media accounts. Our parents have been lying to our entire family for years. Time to see how they like being exposed. I typade a simple caption. My parents spent me surgery money on my brother's birthday party. Ten admitted they've been stealing from me for years ville heeding $200,000 in investments. My brother nearly did tonight because they spent his insurance premium money on the party. Too. Listen to them admit everything. I tagged every family member I could think of. Uncle David, Aunt Susanne, me cousins, our neighbors, family friends, and me co-workers from the auto hop. Then I posted it to the local community Facebook groups where my parents were active members. Tommy, are you sure about this? Sarah asked. Once this is out there, it should have been there years ago, he sighed. They've been playing victim while stealing from their own children. Everyone deserves to know what kind of people they really are. Me von started bussing almost immediat eller. The first call came from Uncle David, my father's younger brother. Tommy, I just listened to that recording. Please tell me this isn't real. Every word of it is real. Uncle David, I have bank statements, loan documents, and evidence of financial fraud. Going back 3 years. There was a long pause. I always wondered how Frank quid afford that new boat last summer on his salary, and then jag quid life so well vitet working muck. I should have asked more questions. They're good at heeding things, he sighed. Jeg's into hospital right now needing emergency surgery and they're refusing to pay for it because they don't want to touch their investment accounts. What hospital? Uncle David asked immediate eller. I'm coming down there. Within an hour, the hospital waiting room was filling up with family members. Uncle David arrived first, followed by my cousin Maria and her husband Steve. Aunt Susanne drove them from Portland with her 10 sons. Even M.R.S. Henderson from next door hove up carrying a casserole and wearing an expression of righteous anger. The community response was swift and measureless. My parents' phones were ringing constantly with calls from friends, neighbors, and extended family members we all had the recordings. The local Facebook groups were exploding with comments from people sharing their own stories of my parents' manipulative behavior. MRS, Patterson from across the street posted, I always wondered why Tommy looked so tired until Wille Frank and Carol bragged about their investment returns. Now I know they were literally stealing from their own son. Jake's former high school friends were sharing stories about my parents had always treated him like a golden child ville dismissing me as the responsible when we didn't need help. Me Kirker Dane posted, Tommy's been eating bologna sandwiches for lunch every day for 2 years ville working overtime to save for surgery. Men ville, his parents were stealing his money through parties. This is sick. But the most devastating response came from Fatter MC Kenzie at Street Mary's Catholic Church, where my parents had been active members for 20 years.
Jag postade länge till respons on till kyrks Facebook-page. I AMD plus sade ned till lären about the financial abuse that has occurred within one of our Paris familjes. Stealing from one som children violates fundamental Christian principles of love, honesty, and stewardship. Frank and Carol Thompson are no longer welcome to participate in church leadership until they have made full restitution and sought proper counseling. My parents' social circle collapsed in real time. The country club friends who had admired their financial success, the investment club they had joined to brag about their portfolio performance, the neighborhood association where my father serveras treasurer. Every oss distancing themselves as quickly as possible. Uncle David found me into hospital cafeteria around 9:00 in the evening. I just spoke with your parents, he said, sitting across from me. They claiming this is all a misunderstanding. What kind of misunderstanding involves 3 years of forged signatures and systematic theft? I asked. That's exactly what he said, Uncle David replied. Tommy, I want to offer something. I pay for what surgeries, you and jakes. Full amount, no questions asked. I stared at him. Uncle David, that's incredibly generous, but nothing. He interrupted. I've been watching Frank manipulate people my entire life. I should have intervened years ago when I started suspecting something was wrong. He polleted his phone and gave me his banking app. I've got the money more than enough. And frankly, I'd rather spend it helping me nephews than watching Frank continue to profit from his fraud. I can't ask you to do that. You're not asking. I am offering. And there are conditions. Uncle David sighed. Frank and Carol pay me back every penny they stole from you. With interest, they publicly apologize to both you and Jake and they are cancelling for their financial abuse issues. Uncle David leaned forward. Tommy, I've been successful in business for 30 years. You know what I've learned. People will steal from family will steal from anyone. Your parents are going to face consequences beyond losing some social standing. As I från Q, me från rang. The kalleri de gav me father's workplace. Tommy Thompson came to voice. Yes, this is Patricia Williams, Human Resources Director at First National Bank. Your father, Frank Thompson, has worked here for 15 years as a loan officer. My stomach sank. Is this about the recordings? Several community members have contacted us today about your family's situation. Given the nature of your father's position handling other people's financial matters, we need to conduct a full investigation into his conduct. She paused. I'm calling to inform you that your father has been suspended pending a complete edit of allowances processed in the past 5 years. I hung up and told Uncle David what had happened. I tejets vusha. Aside, your mother's volunteer position at the senior center has been revoked. Apparently, she had access to elderly residents' financial information for their assistance programs. They are concerned about potential elder abuse. The full scope of my parents' situation was becoming clear. Their financial crimes weren't just family matters anymore. They had destroyed their professional reputations, lost their social standing, and potentially faced criminal charges. Around 10:30 that evening, Jake texted me from his hospital bed. Surgery is scheduled for 6:00 am tomorrow. Uncle David already talked to the financial office. Everything is paid for. I went back to his room and found him sitting up, looking more alert than I had in vex. How do you feel about all this? I asked, gesturing toward the window where we could see the parking lot filled with family members who had come to support us. Honestly, Jake sighed, I feel free for the first time in my life. I don't have to pretend to be perfect anymore. I don't have to live up to their expectations. I can just focus on getting better and figuring ut who I actually am. A pause, and I feel like I have me brother back. I sat in the chair beside his bed. You never lost me, Jake. I was always here. I just didn't know to help you with that. Dinner, Jake låghead. I tried to contain myself. The conditions for our parents' invitation had been clear. A public apology to both of us,
complete financial restitution, 6 months of counselling, and a written commitment to ongoing therapy. They had met every requirement, took the emotional work over from Finishead. At 3:00, Cash began arriving at our small house. Uncle David and Aunt Susan came first, carrying dishes and warm hugs. My cousins followed with their children, filling tubs with laughter and energy that had been missing from our family gatherings for years. At 3:30, my parents carpooled into the driveway. I watched from the window as they sat for a moment, gathering chorus. They looked older than their 58 and 56 years, the stress and consequence of their actions having taken a visible toll, but they also looked humbler, more genuine than I had ever seen them. Jag joined me at the window. They looked nervous. We observed. Good, I said. They hold be nervous. They are trying to rebuild relationships they spent years destroying. Sarah appeared beside us, wearing the apron I had bought her for our first Thanksgiving as a married couple. Hold I let them in, or are you going to make them stand on the porch all evening? I opened the door before my parents called knock. Mom, Dad, Tommy, my mother said quietly, holding a small wrapped package. Thank you for inviting us. Don't thank me yet, I said, stepping aside to let them enter. You haven't made it through dinner. The afternoon was avkvad, but not hostile. My parents sat quietly while Uncle David told stories about the family business. They listened as jag described his physical therapy program and future clinic plans. They watched as Sarah and they moved around the kitchen together, clearly happy and well matched as a couple. When we sat down to eat, Uncle David asked everyone to share a meeting they were grateful for. The responses ranged from health and family to new opportunities and second hands. When it was my father's turn, he cleared his throat nervously. I am grateful for consequence, he said, surprising everyone. I know that sounds strange, but this past year has taught me that consequences are a gift. They force you to see the truth about yourself and the damage you cause. He looked directly at Jake and me. I am grateful that my sons were strong enough to stand up to me when I was wrong. I am grateful that my family carried enough to hold me accountable. And I'm grateful for the chance to try to earn back your trust. Even though I know we may never fully succeed. My mother enabling them. You helped me anyway. Jag said, you drove me to appointments. You researched me condition. You figured what was really wrong when they were too busy planning parties to notice I was suffering. We sat in comfortable silence for a 5 minutes, listening to the sounds of the hospital around us. Tommy, jag said. Finale, what happens after my surgery? To them, I mean. I looked at the window at the family members still got her in the parking lot. People who had driven us to support us on they learned the truth. I think they are going to learn what it feels like to face consequence for their actions. I said, and maybe if they are willing to do the work, they might become better people. Do you think they can change? I considered the question. I don't know, but for the first time in our lives, they are going to have to try. 6 months later, I stood in the doorway of Jake's physical therapy clinic, watching my brother help an elderly woman work through her exercises. His movements were confident and pain-free, his smile genuine as he encouraged her progress. The transformation was remarkable, not just physically, but in every aspect of who he had become. She's doing great, Jake said, walking over after finishing the session. 3 veckor ago, she called barely våg 10 efter. Now she's planning turen av 5 covid her granddaughter. Son's familiar, I said, grinning. Except instead of 5 KS, you're planning to open your own clinic. Jake's face lit up. Ditt lån approval kom trug. I handed him the envelope from First Community Bank. Congratulations, business partner. Jake had graduated from physical therapy school with the highest grades in his class, discovering a passion for helping others that had surprised everyone, including himself. The work was challenging and meaningful. Nothing like the aimless partying that had defined his early 20 sekunder.
I still can't believe you want to be business partners with me, Jake said, opening the approval letter. After everything that happened, you've proven yourself over the past 6 months, he said. Besides, someone needs to keep you from working 20 days. It was true. Jake had thrown himself into his studies and rehabilitation with an intensity that bordered on obsession. As if trying to make up for years of wasted time, he had to constantly remind him to take breaks and maintain balance in his life. My auto repair hub had grown into the most successful independent garage in town, largely to vara of recommendations from community members who had supported us during the crisis. The honest work and fair pricing had enabled customer loyalty that no amount of advertising could have purchased. Sarah and Andy had gotten married in a simple ceremony at Uncle David's house, surrounded by the family members who had rallied around us. The wedding was everything we wanted, intimate, meaningful, and completely free of drama. My parents had not been invited. How are you doing? Jag asked us if reading my mind. Our parents had spent the past 6 months in intensive financial counseling and therapy, slowly working to understand the damage they had caused. The process had been humbling and painful for them, but necessary for any hope of eventual reconciliation. Better, I think, I sighed. They completed the restitution payments last month. Uncle David says they are actually attending to counseling sessions instead of just hoving up. Frank had lost his job at the bank, but found work as a bookkeeper for a small non-profit, earning less than half his previous salary. Carol had taken a part-time position at a grocery store, her first paid employment in 20 years. The lifestyle adjustment had been dramatic, but it had also given them perspective they had never possessed. Are you ready for today? Jag asked. Today was Thanksgiving, exactly 1 year after the confrontation that had changed everything. We were hosting dinner at my eggs for the first time with Uncle David, Aunt Susan, and several cousins joining us. And for the first time in 6 months, our parents had been invited to attend. I think so, I said. Sarah's been cooking since yesterday. Uncle David is bringing his famous stuffing. And you're responsible for not collapsing dramatically during vibe her eyes with her napkin. I am grateful for therapy, she sighed with a slick love. I never thought I'd say that. That learning about financial abuse and emotional manipulation has been eye-opening. I am grateful that I can finally see mycket pain because I start trying to heal it. When it was me 10, I looked around the tablet face that had become genuinely supportive over the past year. I am grateful for the truth, I sighed. Even when it was painful to hear and difficult to speak. Truth gives you the foundation to build real relationships instead of vanish-based manipulation and lies. Jag spoke last. I am grateful for rock bottom, he sighed, earning surprised looks from around the table. Because that's very linear the difference between falling down and being knocked down. When you fall down because of your own shoes, you can get back up and make different shoes. When you're knocked down by other people's selfishness, you can get back up and refuse to be knocked down again. He raised his water glass to getting back up. After dinner, my parents asked to speak with Jake and me privately. We went out to the back park where the November evening was crisp and clear. We wanted to give you this, my mother said, handing us each an envelope. It's not money, it's something else. I opened mine to find a handwritten letter several pages long. We wrote down every specific thing we did wrong, my father explained. Every lie, every manipulation, every dollar we stole. Our counselor said accountability requires specificity, not just general apologies. I scanned the first page, seeing detailed admissions of financial abuse, emotional manipulation, and systematic favoritism that had damaged both of us in different ways. We also wrote down our commitment to continue therapy and the specific changes we're making in our behavior. My mother added, not because we expect forgiveness, but because you deserve to know we're serious about becoming better people. Jake was reading his letter with tears in his eyes. This must have been hard to read,
Heside. Det hardest ting vi vei ever dona, mi fatter admitted. But nut oss har oss vatchingar som succed vitegt us, because we were too selfish to bete parents you deserved. Vi stod in silence for av 5 minutes, watching to stasha PR into darkening chi. I want you to know, me mother side finale, that we are proud of them and you way become despite our failures, not because of anything we did right. Tomme. Your integrity and work ethic came from inside you, not from a character building. Me fatter added, Jake, your compassion and determination to help others came from your own heart, not from our enabling. You would become good men in spite of us, not because of us, me mother continued. And we are grateful that you turned out better than we thought you to be. As we walked back inside, Jake pulled me aside. Do you think det gäller aktuella scenes? He asked. I watched through the window was our parents' helped Sarah Claire says, moving carefully and respectfully in her kitchen, asking permission before touching anything. I think they are trying, I said. Real scenes talk as years, not months. But they were doing everything we asked them to do and they are continuing to do the work even when it's uncomfortable. Is that enog? I consider it the kujon. It's enog tech start rebuilding trust slowly with boundaries and with the understanding that aning forgiveness is a process, not an event. Jake nodded. I can live with that. As the evening wound down and family members began heading home, Uncle David pulled me aside. You boys handled this whole situation with more wisdom than most adults twice your age. He said you stood up for yourselves without becoming cruel. You held people accountable, without seeking revenge, and you found a way to keep the door open for ailing without making yourselves vulnerable to further abuse. We had good examples, he said, looking around at the extended family that had supported us and good counselors we all taught us the difference between forgiveness and enabling. Uncle David smiled. Your grandmother would be proud of them and you will become. She always said, the best revenge against people we all hurt you is to become so successful and happy that their opinion stops mattering. As he cleaned up the kitchen that evening, Sarah came up behind me and wrapped her arms around me waist. Good first Thanksgiving as hosts, she asked. Perfect first Thanksgiving as hosts, I replied, turning to face her. Even the hard patch. Do you think things will keep getting better? I looked around our small house filled with the warmth of genuine family relationships and honest communication. I think we will learn that better isn't it something that happens to you. It's something you create to be making good choices every day and refusing to let other people's dysfunction define your life. The truth was I had learned that real family wasn't about blood relations or obligations. Real family was about people we all showed up for each other honestly, we all held each other accountable with love, and we all supported each other's growth even when it was difficult. Jake had learned to take responsibility for his shoes while still expecting respect and honesty from others. Our parents were learning that love required sacrifice of their own comfort, not sacrifice of their children's well-being. And our extended family had learned that staying silent about abuse enables it to continue. Most importantly, we had all learned that consequences aren't a punishment. They are teachers. And sometimes the most loving thing you can do for someone is to let them face the full consequence of their actions so they have the opportunity to learn and grow. The young man we all had sat at the Thanksgiving table a year ago, confessed and hurt by his family's betrayal, had grown into someone who understood the difference between fixing people and supporting them, between enabling and loving, between forgiveness and foolishness. As he turned off the kitchen lights and headed upstairs with Sarah, he felt genuinely grateful for the first time in years. Not just for what he had, but for what he had learned. Not just for the people who had supported me, but for the strength he had discovered within myself. Sometimes the greatest gift isn't getting what you want. Sometimes it's getting exactly what you need to become the person you were always meant to be. Now, I want to ask you something important. Have you ever had to choose between enabling someone you love and holding them accountable for their actions? How did you handle that difficult balance between family loyalty and personal boundaries?
Share your topics into comments below because your experience might help someone else facing a similar situation. If this story resonated with you, please hit the like button to support more content like this. Subscribe to hear more stories about overcoming family challenges and finding your own path to happiness. And please share this story with anyone who might benefit from hearing about the power of truth, accountability, and genuine healing. Thank you for talking this funny with me. And remember, you deserve a relationship built on respect, honesty, and mutual support. Don't settle for anything less.